Alltså, jag förstör i medeltal 4 minuter om dagen med att försöka tränga igenom Expressen och Aftonbladet. Alltså, de här nyhetssidorna, de bryr jag mig allmänt inte om. För det är bara så tråkiga saker. Ja, idag så står det faktiskt här. Prinsessan Birgitta hoppade av. Hon har ju sålt såna här armband, kopparärmband, med järnmetallarmband som ska vara lyckobringande eller vad fan det är. Jag tycker att såna som säljer såna här armband, de skulle ha ett armband på var arm liksom och så en liten kedja emellan. Det är vad jag tycker alltså. Och sen står det så här. Östtyska Lilo lagar mat. Ja, det är någonting här. Det är en dam här som är från Östtyska. Hon berättar om Berlinmuren bland annat. Och hon kommer ihåg hur hon stod på andra sidan när Kennedy var där. Och han sa, ich bin ein Berliner. Men hon berättar faktiskt inte alls när Reagan var i Hamburg och sa, I am a hamburger. Det är konstigt. Och mitt emot står det här om massvixlarna som blir nu. Ja, det är inte klokt. Folk gifter sig som galna nu bara för att få ut änkepensionen. Jag vet inte om ni har läst om det, att de ska ordna en stor massvixel ute på Gärdet här ute. Det ska stå 15 präster uppe i Kaknästornet och råla i högtalare där. Och sen så ska de ha alla dagisbarn utkommenderade och ska vara brudnäbbar. Och sen så kommer de, alltså vet du, flottan är med. Gamla älvsnabbar har de lastat med, jag tror det är 2 ton risgryn som de skjuter in över hela fältet. Och sen så lågsniffar de med bepudringsplan som släpper ner vixelringar över det hela. Och sen så avslutas övningen med att det kommer Stockholms hemvärnskår, rycker an med kulsprutor och ser till att de verkligen blir änkor för ja, alltså det här nyhetssidorna. Ja, alltså jag tycker att de är tråkiga. Jag bläddrar snabbt fram alltså till idrottssidorna, sportsidorna. Alltså det är ju inte så att jag är någon sportsman, även om jag ser ut som en sportsman. Så i verkligheten så springer jag nästan aggressivt långsamt kan man säga. Ja, den enda motion som jag unnar mig så är egentligen rökhosta. Så det är inte sporten i sig jag är intresserad utav, utan det är de här annonserna som alltid står in till sportsidorna. Jag vet inte varför, men det är sådana där grejer man kan skicka efter på postorder. Det är till exempel, sådana underkläder har de, raffset heter det. Det är någon slags små underkläder, ofta mindre än prislappen, som är tillverkad utav nylon eller silk eller läder eller till och med gummi. Alltså personligen skulle jag ju icke kunna tänka mig att ha gummikalsonger. Nej, det kan jag inte. Varför jag har så fruktansvärt anlag för svettmassa. Det är klart, det är ju upp till var och en. Man får göra som man vill. Men det är inte bara underkläder de annonserar. För det här är många andra så kallade hjälpmedel kallas det. Det är remmar och seldon och grejer. Och så har det här. De bara köper kraftpillret Afrodite för äldre gentlemen. Och här är en annons, den förstår jag inte riktigt, det är konstigt. Det står så här, upplåsbar docka i naturlig storlek med 3 hål. Hur håller den luften egentligen? Jag förstår inte. Och här, massagestavar med upp till 10 hastigheter. En sån fart de kan få. Men alltså det mesta. De flesta annonserna, det är emellertid sådana som gör reklam för filmer, alltså det är videofilmer som man kan skicka efter. Och det är inte Kalle Anka och sådant efter vad jag kan förstå. Jag kan ju ta och läsa upp några titlar så förstår ni vad jag menar. Nej, den kan jag inte ta. Sexiga hemmafrun i Rålambshovsbadet. 90 minuter, hon blir nog nari den. Oj. Så har vi en här. Finskan och hyresgäster. Vad är det för märkvärdigt med finsker egentligen? Har de den på trän eller vad är det? I alla fall, det är 9 filmer i samma paket för 199,90. Det är inte klokt. Alltså, jag känner mig gammal. Jag skäms lite grann när jag läser det här. Jag får säga, jag gömmer undan den för barnbarn när jag gör det. Alltså jag börjar bli för gammal. Alltså, ungdomen de har det så fantastiskt bra nu för tiden när det gäller det erotiska. Alltså, när jag var ung då fick man ju sitta och hetsa upp sig inför Åderbrocksannonsen. Ja. Men nu har du ju de här sidorna här. Och det är inte bara här i Aftonbladet.
Det är ju Expressen och ge mig fan på att det är Kamratposten också. Alltså de annonserar för en 300,000-400,000 kronor i veckan, de här tillverkarna. Och då måste de ju ha en omsättning på kanske 5-6 miljoner för att det ska gå ihop sig. Alltså jag undrar vilka människor det är som köper de här grejerna. Jag har frågat alla jag känner men ingen, alla skakar på huvudet bara. Men jag vände mig då till SIFO och då gjorde vi en undersökning. Och då visade sig det att icke mindre än 12% av svenska folket köper de här grejerna. Det är inte dåligt, 12%. Alltså om vi omvandlar det till vår lilla värld här inne på Tyrol, då blir det exakt 63 personer. Det är de här tre långborden här. Uppe. Hjärtligt välkomna ska ni vara allesammans. Ja. Det är ingenting att sitta och fnissa för sådär. Gå ner. Vi lever ju i en modern tid, en öppen tid. Man ska kalla sakerna vid deras rätta namn. Svårigheten är att veta vad saken heter. Alltså jag vet inte så gammal jag är nu om det är penis eller om det är killemollen. Mamma sa alltid killemollen. Jag bara, ta på dig yllekalsonger, du akta killemollen. Alltså jag tror egentligen inte att det spelar så stor roll vad man säger faktiskt. Ja, nej, alltså huvudsaken är att han kommer när man kallar på honom. Jag vill säga att den här vetenskapliga undersökningen, den visar det med önskvärd tydlighet att i afton här, i denna afton, ska det sitta 23 damer som har raffset på sig här. I nylon eller leder eller plywood eller gummi eller vad det kan vara. Men det är ju väldigt svårt för mig att se med den lilla lussefickklampan jag har fått här. Det är överhuvudtaget väldigt svårt att se utanpå vilka det är. Jag tror vi får göra så här. Vi har dans efteråt här, diskodans, och då kan ni kanske krafsa lite och ta reda på vilka det är. Då kan damerna hjälpa mig med en sak också. Ni skulle kunna ta reda på vilka tre herrar det är som har penisstödet Cesar med sele. Svårare är det väl kanske att få reda på precis vilka 12,5 damer det är som har tagit med samma sakstaven i handväskan. Med tre hastigheter, både för batteri och nätanslutning. Till dessa 12,5 damer skulle jag vara riktad en allvarlig maning. Kasta inte batterierna i naturen. Lova mig det. Alltså det här ekologiska sättet och det ekologiska tänkandet överhuvudtaget, det har börjat tränga in överallt. Snart har det trängt in i politiken också. Men det har faktiskt trängt in i porrvärlden. De har nu tillverkat en massagestav som drivs med vindenergi. Ja. Och så har de börjat trycka såna här så kallade herrtidningar på oblygt papper. De har till och med börjat göra videofilmer som är så här ekologiska. Det är en här idag faktiskt som heter Vilda Lisa leker med en obesprutad kålrot. Jag nämnde visst förut i mitt föredrag här att jag börjar bli gammal. Ja, jag känner det så faktiskt. Alltså, jag kan erkänna för er lika så gott som först som sist att nu för tiden har jag bara en hastighet. Ja, alltså men det gör inte så mycket, herregud. Min lilla gumma där hemma, hon har blivit så mager och så skintorr så det är som att ligga med en cykel. Ja, alltså häromdagen så kurrade i magen på henne. Då trodde jag hon var en moped. Ja. Men å andra sidan så darrar hon på ett så förtjusande sätt så det går bra i alla fall. Hej då!